allihopa och välkomna till vår YouTube-kanal. Jag heter Isabella och det här är Linnea. Så idag ska vi öppna de här som vi gjorde i del 1. Så vi tänkte börja med att öppna slimet och sen stressbollen och sen blom. Ja, men vi har redan öppnat de här så vi behöver bara visa de här. Men om du är ny på den här kanalen så glöm inte att prenumerera och likea. Så jag tycker vi börjar. Och det är att börja med slimet. Vill du börja? Ja. Ja. Okej. Okay. Så nu ska Linnea öppna sitt lila slime. Och det är ljuslila. Linnea. Ska du säga sen hur det känns? Det är kletigt. Ska jag känna? Nej, jag har tagit ut det. Okej. Okay. Oj, lite smutsigt. Jätteklad av det. Jättestickigt. Kolla. Så nu ska jag också öppna mitt tycker. Här är klänigt. Kolla. Hur känns det, Linnea? Superhäftigt. Oh my god. Får jag känna? Nej, när jag tagit ut det så är jag. Okej. Vad klänig. Oj, oj! Tur att det inte klenar. Får jag känna, Isabel? Oh my god! Isabel, får jag känna? Inte ta det nu, för jag inte märker det. Hur klibbigt det är. Linnea, du måste också känna. Förklara hur ditt känns. Ja, mitt känns. Det är superbra slime. Mitt känns som, om ni vet, en lera som finns. Men jag fick med mig bollar. Och den är inte så dragig också. Isabel, jag fick en kula. Vilken färg? Blå, den kan du besvara. Slime. Det puckar jättebra. Ja, och klenigt. Men det dras inte, så jag kan säga, där får mitt emellan tycka. Men ändå skönt. Ja, lukta på dig. Hur luktar på dig? Oj, det luktar äckligt. Mitt luktar på riktigt jättegott. Jag menar inte så, jag menar 1000 tummar upp i det här. Och nu ska vi lägga i detta. Sen får jag tvätta oss lite. Det här, så, nu ska vi öppna de här blom. Och det behöver man vatten till. Ja. Så det står blom här uppe och blom här. Och Linnea håller reda på att öppna sitt. Vilket bra. Yes. Så. Oj, du tappade ditt på golvet. Mamma, kan du ta upp det? Ser ni? Jag får antingen den som Lia har. Eller på jag en annan och så hoppas jag får den som Lia har. Så nu är det bara dags för att ta vatten. För att man kan annars inte vattna. För ser ni? Man behöver ha vatten. Så. Nu har vi fyllt på de här med vatten. Så nu tänker vi droppa. Oh. Mitt. Hallå. Jag behöver ha mer vatten. Ha mer vatten. Din poppar upp. Kom nu. Det var samma som tidigare. Ja, jag kommer få samma som tidigare. Jo, nu betyder det bara att man måste dra upp den. Jo! Yeah! Fick samma som Tuva! Yeah! Wishy! Det är också plast i min. Det är också plast i min. Kul att jag hade hoppat. Oj! Jag fick en liten blöck i. Och så fick jag något som heter i min tid. Oh! Där, vad ska man ta den här? Den här måste man ta av. Den där. Skåp! Så måste jag ta bort den. Okej, nu tycker jag vi öppnar skåpen. Kolla! Nu tycker jag öppna. Kläder!
sen små. Sen en liten fisk. En sko. Och sen två små söta skor. Ni är jättegulliga. En liten lökis. Vet jag. Det fanns också en liten lökis där. Och sista. Det sista i det här skåpet vet jag vad är, men det får ni se. En gullig liten väska. Kolla hur fint det är. Och vi ska bara ta bort allt. Kolla hur fint. Vad är detta? En liten blomma. Ja. Nu ska jag ta på mig, sen är det bara dags att ta klistermärken. Ja. Det är dags att gå till smärkes. Ja. Det här är min docka. Som tyvärr likadan, så vet jag också. Jag lägger dem här fram. Här. Så. Och sen är det då en blomma. Bästa dagen. Och så får du den här lilla flaskan. Ligga. Kolla på blomlistan. Där får du sen. Kolla fina de. Oj, vad fin. Då ser ni. Så. Jag satt en tavla där. Sen ligger löken där. Och sen har jag en tv. Sen också en liten blomma. Och sen. Tyckte den här videon var rolig, så glöm inte att prenumerera och likea. Så vi syns i nästa video.